i experimentkampen idag. Däremot har jag lätt för att bli åksjuk. Oh shit. Kom igen Ludde. Kämpa. Woohoo! Herregud. Lagen möts i två dueller. Det bästa laget får chansen på reaktionstestet. Och de två lag med bäst reaktionstid under säsongen går till experimentkampens final. Där har de chansen att kamma hem en hel dag för hela sin klass på Tom Tits experiment. Bästarnas styrkor är lösningsorienterade. Mm-hmm. Jag är en vinnarskalle. Jag gillar att vinna och jag lägger mig inte första taget. Jag är väldigt taggad. Väldigt taggad. Det som kommer göra oss vinna är att ha kul och bara köra på. High five. Ja, första experimentet, vill ni höra vad det är? Ja. Mm. Det är att ni ska åka genom blodet. Ni kommer få med om en resa genom blodomloppet där ni ska lyssna på massa fakta och sen får ni ett litet quiz på denna fakta. Ni vuxna, ni ska få göra det i den här apparaten, kolla här. Spaceball heter den. Där ska ni åka i virtual reality runt i den här och ni ska få följa med och så ska ni få åka i Robocoaster. Och det är väldigt unikt. Det är något som man aldrig annars gör här på Tom Tits faktiskt. Men det ska ni få prova idag. Så lyssna och titta ordentligt. Sen blir det quiz. 3, 2, 1. Vi börjar här. Hjärtat. Blodkropparna är mörkröda eftersom de är syrefattiga och behöver ta upp syre från lungorna. Fy fan vad coolt. Man får inte svära i tv. Blodet pumpas genom höger förmak och kammare och sedan ut i lungartären. Är vi upp och ner eller? Fan, det är svårt att koncentrera sig. Woohoo! Blodet färdas genom blodkärlen som blir mindre och mindre tills det kommer till de allra minsta kärlen som kallas kapillärer. Jag hade typ ingen fokus. Inte jag heller. Herregud. Nu genom vänster förmak och kammare och ut. Härifrån förs det syresatta blodet vidare till resten av kroppen. Var det kul? Ja. Var det svårt att både lyssna och titta och göra något samtidigt? Ja, väldigt svårt. Tror ni att ni kommer komma ihåg någonting? Kanske. Reglerna är enkla. Man tutar om man tror att man vet svaret. Svarar man fel så går frågan över till det andra laget. Det är bäst av 5 frågor som gäller. Första frågan. Var i kroppen började resan någonstans? Hjärtat. Bästarna. Ja, hjärtat är rätt. Snyggt. 1 poäng. Kom igen. 2 av hjärtats delar nämndes under resan. Vilka var det? Där var experimentrockarna snäppet före. Jag tror det var... vad heter det? Aortan, nej. Du är inne på aortan där. Det är ju en del i kroppen, men är fel svar. Då går frågan över. Jag tror det är hjärtat och lungorna. Det är tyvärr också fel svar. Ja. Förmake och kammare. Ingen får rätt för det då. Okej, tredje frågan. Om blodkropparna är mörkröda, varför är de det? Det är experimentrockarna som är först. För att... de är fulla av blod. Eller? Ja, det är en bra gissning, men det är inte riktigt rätt. Jag ska bara gissa. Ja, men gissa. Jag vet inte, jag ska bara gissa. Kan det vara för att de blir syresatta? Ja, det är nästan rätt svar. De är syrefattiga. Om de är mörkröda. Vi måste få rätt på den här sista. Fortfarande så står det just nu 1-0 till bästarna. Mot experimentrockarna. Vi har 2 frågor kvar, så ingenting är avgjort. Vad kallas de allra minsta blodkärlen? Experimentrockarna? Jag tror det var någonting med blod. Du är snabb på att trycka, men inte alltid du har tänkt ut färdigt svar, va? Vad var frågan? Frågan var, vad kallas de allra minsta blodkärlen? Ingen aning. Nej. Vet du?
Frågan går över. Amma, du får gissa. Kapillärer. Det är rätt svar. 2 poäng till bästarna, så ni vinner den första experimentduellen. När bästarna marscherar in, när bästarna marscherar in, ja då ska hela världen svaja. Den bästarna marscherar in. Vi fick 0 poäng. Tyvärr. Det var jättesvårt att koncentrera sig på det som sägs samtidigt som man snurrar runt. Men det var en upplevelse. Nu är det dags för nästa experiment och det kallas för vardagshinder. Lycka till. Tack så mycket. Tack. Vardagshinder. Ja, men det var du sa ju det liksom, hinder i vardagen. Ja, så liksom vardagshinder, såna hinder som man brukar ha i vardagen när man är hemma typ. Det tänker jag att det kanske det är så. Men... att man råkar göra någonting konstigt framför klassen. En snöstorm. Att man inte kan gå till skolan. Men att man snubblar på ett bananskal. Ungefär 130 000-150 000 personer använder rullstol i Sverige och vardagshinder heter ju det här experimentet. Det finns bakom er här en bana som ni ska få köra på tid med typiska vardagshinder som man behöver ta sig fram och över när man har en rullstol. Ni ska få en coach och det är ingen mindre än Lovisa Söderberg! En applåd! Hej, hej! Hej! Du Lovisa, när man kör rullstol, vad kan man liksom råka ut för vardagshinder? Alltså, personligen så är min värsta snö. Ah. Det är jobbigt. Och såna här vardagshinder som finns här, typ som en dörr och sånt, är det liksom så här, det lär man sig? Ja, det tar ett tag, men sen så lär man sig tekniken oftast. Skulle du kunna coacha lite och visa hur man ska tänka? Ja, det är väl det jag är här för. Ja, ja. Exakt. Ja. Så ska vi gå bort till banan då? Rulla bort. Svänga runt och då bromsar man lite med det hjulet som är närmst. Luta lite framåt här i backen eller lilla rampen. Här kommer tröskeln. Och då lutar man sig lite bakåt samtidigt som man gör en snabb rörelse framåt med händerna så. Hopp. Och så lutar man sig över. Lite gräs. Här har vi en dörr. Då kan man antingen hålla i dörren så här och rulla samtidigt. Eller så kan man hålla i dörren och dra sig in. Man måste inte alltid hålla i rullstolen, ibland är det lättare att dra sig in bara. Ja, och sen har man gjort hela banan. Då har det alltså blivit dags för bäst att möta experimentrockarna i rullstolshinderbana. Det är en stafett, så först åker lagmedlem 1 och sen lagmedlem 2. Och den gemensamma tiden, det är den man tävlar med. Bäst tid vinner denna experimentduell. Spännande! Visst är det det? Ja. Vad väntar vi på? Jag vill se nu. Ja, då kör vi om 3, 2, 1. Och där är Ludde iväg. Och vad är första hindret? Det är en liten backe kan man säga, en liten ramp. Här nu kör ni matta. Oj, lite in där i. Jag tycker ändå. Kom igen nu Ludde, det här fixar du. Ja, där hejar mamma Frida på. Här kommer tröskeln nu, ska vi se. Och där lutar han sig bakåt, det gick snyggt över. Mycket bra. Det är ett bra tempo tycker jag. Verkligen. Sen är kom igen Ludde. Han är inne här. Heja, heja. Ja, där gör han den tekniken jag visade med handen också på dörren. Det gick bra. Och så sista. Ska han bara ut här och en high five. Så kom igen, high five. Ja. Det är dags för Frida där. Det gick snabbt. Ja, hon är redan förbi mattan. Vi går undan här. Ser vi nervositeten där med tröskeln. Vad är liksom problematiken med tröskeln egentligen? Att man ska upp. Vid rätt tidpunkt. Just det, timing helt enkelt. Timing heter det, exakt. Tack. Oj, oj, oj! Man ser det! Där går hon i mål på 1.09.03. Bra tid! Ändå bra! Ja. För första gången. Det är imponerande faktiskt. Om experimentrockarna ska ha en chans att ta sig till reaktionstestet så måste de vara snabbare än just den tiden, 1.09.03. Vi får se om de klarar det hela. Då kör vi om 3, 2, 1, kör! Och där är vi igång. Han kommer igång tempo, snabbt. Tempo, tempo, tempo. Ja visst. Och redan där är vi vid mattan. Faktiskt. Ja, superbra. Och nu är det ju alltså tröskeln. Det svåraste hindret. Ja. Här gäller det att man har teknik och timing. Just det. Så vad är det han ska tänka på här nu? Man drar bak händerna lite grann först. Ja. Och sen
snabbt framåt och samtidigt som man lutar tillbaka. Bra. Där ja! Bra. Där är han över. Bra. Snyggt. Och upp på gräset. Och så fram till dörren. Handtekniken vid dörren. Ja, den var snabb. Ja, den var snabb. Nathalie är så laddad just nu. Ska vi se. Oj, oj, oj. Där, ja. Vill ha alla fingrar kvar. Nu är vi framme vid tröskeln här. Oj, ja, oj, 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 det var bra. Där är vi snabbt över. Och dörren. Ja. Oj, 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 tempo på slutet. Oh! Där! 1.52.31. Och det betyder att vi har ett resultat. Experimentrockarna 1.52.31. Men 1.09.03 fick bästarna. Så det är faktiskt bästarna som går till reaktionstestet. Vi är jätteglada. Oh, jättekul. Ja. Det är vardag för oss. Ja. Men för de som sitter i rullstol så är det ju mycket, alltså, det är sånt vi inte tänker på. Hur klarar man av det liksom? Men visst, man blir imponerad. Ja. Det har varit en fantastisk upplevelse. Och jätteroligt, eller hur? Ja. Vi hejar på er bästarna. Lycka till! Grattis till segern. Tack så mycket. Ni var bäst. Vi var bäst. Ja. Och nu är det dags för reaktionstestet. Nu tävlar ni om fribiljetter för hela klassen. Det skulle svinka om vi hade kunnat vinna det. Mm. Så lägg händerna på de här händerna. När den röda lampan tänds, ja, då slår du till den stora röda knappen. Ja. De två lag med snabbast tid, det är de som tar sig till final, ja, under säsongen. Ni kommer få varsitt försök och den snabbaste tiden gäller. Jag ser att du är redo, Ludde. Okej. 3.25. Yes! Mm. Får se om du till och med är ännu snabbare, Frida. Då ska vi se. Mm. Ja. Kom igen nu, mamma. Kom igen nu. Mm, det är bra, Ludde. 0.367. Ja. Du vann och var med i det. Ja. 0325 var det på dig, Ludde. Så att det är den tiden som ni tävlar med. Mm. Mm. Då får vi se om vi ses i final. Men grattis till vinsten idag. Tack så mycket. Kom ihåg, prenumerera på kanalen och nytt avsnitt nästa fredag. Tja!